att få upp lite puls inför EU-valet. Hur känner ni? Ja. Är det igång? Ja. Då är det så att kandidaterna tycker att det är igång. Folk lite mer i allmänhet kanske inte riktigt känner det, men förhoppningsvis känner vi det efter den här morgonen tillsammans. För det är ju rätt coolt. Det här är ju faktiskt världens enda parlament som utses av medborgare från flera länder. Det tycker jag är rätt häftigt. Här i Sverige anger 6 av 10 väljare att de har för lite information för att kunna rösta i valet. Och valdeltagandet beräknas enligt Novus, som har en modell för detta, att bli ganska lågt, 45,1%. Förhoppningsvis ser det lite bättre ut när de har kommit igång ännu mer här och eldat på oss, och då kommer fler vilja gå och rösta. Men det är ju ganska lågt valdeltagande i det här valet. Men vad är det som står på spel då? Ja, det är ju många stora frågor i ett annat val förstås, men protektionismen som vi ser över hela världen är ju ett hot mot våra svenska företag och därmed också allas vår välfärd. Så idag ska vi dra teknikföretagarnas strå till informationsstacken och har alltså samlat till denna debatt. Vi har företrädare för Liberalerna, för Moderaterna, för Centern, för Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna på plats. Vi ska prata om just protektionismen, vad som är väljarnas viktigaste frågor och hur det går för den för Sverige då så viktiga frihandeln. Vad blir EU efter Brexit? Den är väl ingen som kan svara på riktigt, men vi ska resonera lite kring det. Och vi ska också våga oss på att försöka prata om vad EU är när den här perioden är slut. Om vi står här om 5 år igen, vad har blivit av EU då? Vad har vi för målsättningar och tankar på den tiden som ligger framför oss? Men innan vi ger oss in i själva debatten så ska vi lägga en liten grund och berätta vad den svenska teknikindustrin står för och vilka frågor som är viktiga för att de ska ha framgång. Och det ska vi göra med hjälp av enhetschefen för handel och hållbarhet här på Teknikföretagarna. Här har hon drivit de här frågorna i 5 år. Tidigare så har hon jobbat 10 år på Energimyndigheten som EU-samordnare med bilaterala relationer kring energi- och klimatfrågan. Hon brinner för att ge svenska innovativa företag en plattform att växa på, en stark hemmamarknad, och vill slå ett slag för de här frågorna i den kommande europeiska agendan. Så varmt välkommen Jenny Cato. Tack så mycket. Ja, den 26 maj är alltså val till EU-parlamentet, och ni svenska kandidater som eventuellt tar plats då i parlamentet har ju många viktiga frågor på agendan, inte minst mot bakgrund av det som Anna precis nämnde. Därför den svenska exporten uppgick förra året till 2200 miljarder kronor, och det är en ökning med 7% sedan föregående år. Och 70% av den här exporten och en stor del av importen kommer från EUs inre marknad. Och understöder ungefär 730 000 jobb i Sverige. Det är alltså nästan hälften av svensk BNP. Alltså hälften av allt det värde som svenska företag skapar varje år, som kommer av att våra svenska företag har goda förutsättningar att sätta de här produkterna och tjänsterna på en global marknad. Och många av de här företagen sitter i det här rummet idag. Men vi befinner oss nu i en tid av ökande EU-skepticism, protektionistiska vindar. Och därför så är det extra viktigt för oss som företrädare för svensk teknikindustri att engagera oss i den här frågan och tala om vikten av EU, vilket EU vi vill se i framtiden och vilken handelspolitik vi vill se för att behålla och öka svenskt välstånd. Och om man värnar svenskt välstånd så måste man också värna EUs legitimitet. En fullt utvecklad inre marknad och ge stöd till världshandelsorganisationen WTO och de viktiga frihandelsavtal som följer med ett EU-medlemskap. Och i en omvärld med ökad protektionism, både globalt och inom EU, så är det viktigare än någonsin att svenska EU-parlamentariker står upp för ett öppet och frihandelsvänligt EU som inte ger vika och inte vänder sig inåt. För vi ser nu medlemsstater i EU som vill åsidosätta statsstödsreglerna för att skapa dominerande europeiska industrijättar, för att möta konkurrensen från bland annat Kina. Och det tycker vi är en oroande utveckling. För Sverige måste fortsätta, och EU måste fortsätta värna om handel på lika villkor genom regelverk som gynnar konkurrens och inte hämmar konkurrensen. Och tillsammans så skapar de här 4 friheterna inom EU, på EUs inre marknad, en friktionsfri och gränsöverskridande handel inom EU. Men det betyder naturligtvis inte att EU inte kan förbättras. För
EU måste bli bättre på att säkerställa att åtaganden fullföljs, att lagar och regler som vi har kommit överens om efterlevs även på nationell nivå. Och där återstår ett viktigt arbete för att säkerställa lika konkurrensförutsättningar för europeiska företag. Handel hänger också ihop med hållbarhet. Och det är ett område där våra svenska teknikföretag ligger i framkant. Här behöver vi också se ett harmoniserat och uppdaterat regelverk. Ett exempel på det är det vi kallar cirkulär ekonomi. Att se produkter ur hela sitt livscykelperspektiv. Därför restprodukter är i många fall värdefulla handelsvaror, men som på grund av förlegad lagstiftning klassas som avfall. Så EU behöver utveckla och möjliggöra resurseffektiv och hållbar hantering av produkter som faktiskt innehåller stora värden trots att de slängts. FN uppskattar till exempel i en ny rapport att det årliga värdet på elektronikskrot i världen uppgår till 62 miljarder dollar. Vi är alltså starkt beroende av ett EU som för närvarande har en låg tillväxt. Och därför är det också viktigt att vi ökar vår handel med länder utanför Europa. Att vi fortsätter arbeta för tillgång till strategiskt viktiga tillväxtmarknader. Så Sverige behöver genom EU arbeta för en offensiv frihandelspolitik. USA vänder sig inåt. Kina expanderar och försöker sätta morgondagens standarder. Och genom Europa blåser nu protektionistiska vindar. Och globalisering har för många blivit ett skällsord. Och när, om Storbritannien nu lämnar EU, så behöver Sverige ta ett mycket större ansvar för de här frågorna i EU, i handels- och i inre marknadsfrågor. Och svenska parlamentariker behöver arbeta för ett EU som Sverige tjänar på. Ett EU som är världens mest handelsvänliga ekonomi. Det finns naturligtvis en rad andra områden förutom handel som är grundläggande för en konkurrenskraftig och hållbar industri. Till exempel gemensamma investeringar i infrastruktur, forskning och innovationssamarbeten, alla utmaningar inom hållbarhetsområdet, klimatfrågan, miljöfrågor, försörjningstrygghet i energisektorn som bara kan lösas på ett effektivt sätt genom samverkan och gemensamma spelregler inom EU. Och för de mindre medlemsstaterna, som Sverige, så är ju en välfungerande inre marknad särskilt viktig. Och inte minst när det gäller tillgången till en stor europeisk hemmamarknad. Utan hinder, men med konkurrenskraftiga spelregler. Och teknikföretagens prioriterade frågor inom det här området för en konkurrenskraftig industri för EU är just forskning och innovation som stöttar industrins konkurrenskraft. En väl fungerande och helt integrerad inre marknad för både produkter och tjänster, digitala lösningar och dataflöden. Och ett öppet globalt EU som aktivt driver frihandel med övriga världen. Och vill ni läsa mer om vad vi tycker i de här frågorna så har vi en rad alldeles rikande färska rapporter som ligger här utanför. Men nu känner jag att det är dags för debatten. Tack! Den introduktionen och den grunden att stå på nu när vi ska debattera de här frågorna. Då ska jag presentera upp vår panel. Vi har med oss killen som fastnade för frågan kring migrationen till EU. Det var den som fick vår första panelist att lämna Kristdemokraterna för Sverigedemokraterna. Efter 5 år som stabschef för KD i Bryssel är han väl bevandrad med EU-politiken, om än nu då som kandidat för ett annat parti. Välkommen Charlie Weimers från Sverigedemokraterna. Nästa person har lång erfarenhet från svensk politik, var tidigare partisekreterare och näringspolitisk talesperson och haft en central roll i att utforma den moderata jobb- och företagarpolitiken. Nu är han första namnet på listan till EP-valet, Thomas Tobé. Och en nykomling kanske för många av oss, men som tar med sig en djup kunskap kring svensk teknik och ingenjörskunskap i sin kandidatur. Hon har dessutom jobbat för Svenskt Näringslivs Brysselkontor med energi, klimat och innovationsfrågor. Och som teknisk ingenjör så är hon väl lite på hemmaplan här idag. Välkommen Emma Weisner från Centern! Och så har vi riksdagsledamoten och entreprenören som har profilerat sig i näringslivsfrågor. Blev plötsligt första namn på listan med Brysselvittring om de lyckas vända opinionsläget. Varmt välkommen Liberalernas Said Abdu.
Och så har vi ungdomspolitiken som nu har hunnit bli politisk veteran. Den enda i panelen som faktiskt har suttit en period i parlamentet. Och den enda svenska ordinarie ledamoten i utskottet för miljö, folkhälsa och livsmedelssäkerhet. Vi välkomnar Jytte Guteland. Välkommen. Ja, där har vi gänget. Och tanken nu då är att vi ska ha lite olika områden som vi ska hinna beta av på den här tiden vi har. Vi kommer prata om fyra olika teman. Vi ska prata om protektionism och populism. Vi ska prata om väljarna får välja, lite hur det ser ut i opinionen. Vi kommer prata om Brexit och frihandeln. Vi ska ha lite snabbfrågor, det är därför ni har fått flaggor där, röd och grön. Så. Man får vifta med dem annars också om man liksom får inspiration. Men det ska vi göra, och sen så ska vi då sikta lite framåt på slutet och titta på det här. Fem år har gått. Vart står vi då? Vad är det för Europa vi har? Så det är inte så mycket ord om, vi kastar oss rakt in. Och i de undersökningarna vi ser nu så tappar de traditionella partierna stort. Och vi går emot ett mer polariserat parlament. I ministerrådet har vi redan sett den här trenden. 9 av 28 regeringar har högerpopulister eller stöd av. Och de två stora grupperna har ju hittills kommit bra överens och varit en stor majoritet. Men det är inte garanterat längre, utan man måste börja liera sig med andra. Vilket öppnar upp för ett helt nytt EU. Men vilket, och hur kommer det se ut? Jag tänker vi börjar hos dig, Jytte, som sitter i parlamentet idag. På vilket sätt tror du, ser du framför dig? Oj, att parlamentet kommer vara annorlunda efter valet jämfört med idag. Ja, jag tycker att det är viktigt när vi pratar om den polarisering vi ser, att vi är ingen egen ö, varken Sverige, EU. Vi är en del av en global utveckling i världen där vi ser att populistiska partier drar fram och även extrema krafter. Så det här är ju inte unikt bara för EU, utan vi lever i en sån tid. Och en utmaning är såklart att hålla ihop och se till att vi står upp för demokratin i en tid när man utmanar rättssamhället, kvinnors rättigheter, fria universitet, medier, och vi ser det i EU idag. Jag tycker inte att det är ödesbestämt hur Europaparlamentet kommer se ut efter valet. Vi har sett olika opinionsundersökningar. Den senaste från förra veckan visar inte alls att de går fram på det sättet som man har talat om tidigare, där man har talat om en dubblering och så vidare. Det är också så att vår grupp, så ni är inte oroade att ni tappar? Nej, det vill jag inte alls säga. Tvärtom. Jag är oroad över att det här valet inte har den uppmärksamhet och den mobilisering som jag tycker krävs i en tid när demokratin utmanas. Mm. Jag är oroad över att det inte ska få tillräcklig kraft i den här valrörelsen, så att vi alla går till valurnan och lägger vår röst på ett demokratiskt parti. Thomas, är det ett ödesval? Jag skulle nog snarare kalla det ett vägval. Alltså, antingen så går vi mot ett Europa där vi får mer av splittring och att såklart krafter som vill rasera samarbetet inifrån, att de växer i styrka. Men jag tror att det finns goda förutsättningar för att nu samlas kring ett Europa som håller ihop och att vi gjuter mod i samarbetet igen. Och jag delar nog analysen att ibland vill jag påpeka att låt oss ha en valdag först. Alltså, låt Europas medborgare få göra sitt vägval. Jag är inte helt säker på att det kaos som vi just nu ser i Storbritannien och med Brexit just nu är så att säga den bästa reklamfilmen för de som vill ha mindre av europeiskt samarbete, utan jag tror precis tvärtom. Men det finns någonting som jag tycker politiker generellt bör fundera över, och det är ändå ställa sig frågan, varför växer då populism? Det är ju inte bara högerpopulism som växer i Europa, även vänsterpopulism växer. Och den frågan tycker jag att politiker borde ställa sig lite oftare, och även på europeisk nivå. Och jag tror ju det handlar om att man inte hanterar ett antal grundläggande problem. Vi har inte en tillräckligt kontrollerad invandring, inte en tillräckligt fungerande invandringspolitik som vi behöver hantera med mer europeiskt samarbete. Vi har för stora problem med gränsöverskridande brottslighet som måste hanteras. Jag menar ju att vi behöver stoppa den fria rörligheten för kriminella. Vi måste bygga mer av framtidstro i Europa. Vi har ju för lite av tillväxt. Det är klart att om människor upplever att man kommer in i arbete, att det finns en god framtid, ja, då minskar också rädslan för detta. Vi har fyra ämnen vi ska igenom, så vi får hålla ändå liksom lite relativt kort. Jag tycker att den här liksom, hela den här frågan är, för jag tycker det vore oerhört olyckligt
om vi ska ha en ytterligare valrörelse som bara handlar om en sak, och det är att vi ska stå och diskutera Sverigedemokraterna. Jag tycker det vore mycket, mycket intressant. Charlie, håller du med? Vore det olyckligt eller vore det bra? För ni har ju verkligen gjort en helomvändning, 180 grader, från att vilja ha en svexit till nu ska vi förändra inifrån. Vadan detta? När jag kandiderade för Kristdemokraterna i Europavalet 2014 så var min slogan ja till EU, nej till superstat, och jag skulle kunna kandidera på exakt samma slogan, för att det är det som Sverigedemokraterna går till val på nu efter att internt ha resonerat mycket kring den här frågan. Om man tittar på hur EU kan komma att förändras inifrån om det skulle bli nya majoriteter, så ser jag att det inte skulle bli slutet för EU. Det inte skulle göra EU till ett enda stort Ungern, Polen eller Rumänien. För det så krävs 40 år av destruktiv kommunism. Men är det samma önskan i botten att vi inte ska vara med i EU fast vi ska göra det inifrån? Eller finns det en förändrad syn? Nej, som jag sa, jag tror inte och tycker inte att det ska bli slutet för EU. Om vi tar frågan om rättsstaten som är uppe, så ser jag exempelvis att man i Centraleuropa minskar oberoendet för domstolsväsendet. Sverigedemokraterna vill ha en författningsdomstol. Alltså det finns en väldigt tydlig skillnad mellan västeuropeiska nya konservativa partier och de partier som verkar i Central- och Östeuropa. Det är viktigt att ha med sig den distinktionen, och det är bara att kolla på de länder där SD-liknande partier har varit vid makten i ett antal år. Norge, Danmark, Österrike, Finland exempelvis. De länderna har inte minskat sin ranking i Freedom House Index, som man brukar peka på när man vill diskutera Ungerns utveckling. Tar vi frihandel, så är samtliga nordiska SD-liknande partier starka förespråkare av det, och där handlar det mer om att vissa länder är emot frihandel än partigrupper och partirörelser. Igår så beslutade man, vill jag minnas, att sätta punkt för TTIP-mandatet som kommissionen har fått att förhandla, vilket är mycket beklagligt. Vem var drivande för det? Jo, Emmanuel Macrons regering. Alltså det är inte så otroligt svartvitt som en del vill måla upp det som. Tar vi Ryssland, så är min grupp, den konservativa reformistiska gruppen, den kanske mest Rysslandskritiska, något som jag som har varit en del i Ukraina välkomna. Said, tror du det finns en risk att vi får ett handlingsförlamat EU? Stort tack. Innan jag svarar på frågan så är jag bara för protokollets skull. Jag vet inte om den är igång här, men ja. Hör ni mig? Ja, vad bra. Nej, men jag är ju andra namn på Liberalernas lista. Det var en liten situation som vi hade som flera kan känna till. Så för protokollet så är jag andra namn på Liberalernas lista till Europaparlamentet. Så tokigt då. Jag hostade upp dig direkt. Men jag har en intensiv personvalskampanj. Och om inte den lyckas, jag på två. Bra. Jag går händelserna i förväg. Ja, precis. Men nog om det. Din fråga var ifall det är ett ödesval. Mm. Och hur vi får ett handlingsförlamat Europa. Och det är väl det som definitivt står på spel, skulle väl jag säga. Om man tittar på vilket Europa vi vill ha, vilket Europa vi vill lämna efter till våra barn och barnbarn, så är det en av de stora frågorna som vi kommer få ta ställning till efter den 6 maj. Och från våran del så har vi försökt titta bakåt. Vad är det som har gjort att fred- och frihetsprojektet Europeiska unionen har lett till det vi står idag? Det har ju lett till att, fast ni pratar om att den ekonomiska tillväxten är låg, så ser vi fortfarande en ekonomisk tillväxt i länder som Grekland och Italien som inte har haft det. Vi ser också att det är ett ökat välstånd i Europa. Vi ser att hälsotalen är fantastiska i Europa. Vi ser att utbildningsnivåerna är fantastiska i Europa. Och med alla de olika siffrorna så kan man fundera över, är det inte någonting vi ska fortsätta bygga vidare på? Och vi som liberaler tycker att det är någonting vi ska bygga vidare på och inte rasera och vrida tillbaka klockan, vilket är en riktning som jag skulle vilja säga Sverigedemokraterna på sätt och vis står för, alltså att man ska vrida tillbaka klockan. Men för våran del så säger vi att vi behöver bygga vidare på projektet som har tagit oss dit vi står idag, och vi kommer kämpa hårt in i valrörelsen för att verkligen få människor att mobilisera och engagera sig i Europavalet. Jag ser dig, Charlie, jag ska bara låta Emma komma in så alla får komma till tals.
De här fyra friheterna, behöver vi så mycket frihet då? Kanske räcker med en eller två friheter? Eller? Absolut inte. Jag brukar tänka i den här valrörelsen att jag vill ta med mig tre saker in. Att gå från ingenjör till att bli politiker. Jag är alltså inte politiker till vardags utan jobbar på teknikkonsultbolaget Sweco här i Stockholm. Och att gå från ingenjörsgolvet och att ta steget in i politiken, så jag har funderat på vad behöver jag leverera, men det hör också samman med vad jag tycker att Centerpartiet behöver leverera i den här valrörelsen, och det är vilja, det är vision och det är verktyg. De här tre har jag bottnat i, att har vi de här, står vi upp för de här, då kan vi förändra Europa på riktigt. Och jag ska förklara vad jag menar. För att i visionen, här kommer de fyra eller fem friheterna. Vi måste vara de som står upp för EU-samarbetet. När SD och vänstern säger att man vill förändra EU, så menar man förstöra, förminska och försvaga EU. Man vill förstöra det här samarbetet från insidan. Och deras grupper som de samarbetar med tror inte på den här utvecklingen framåt. Det är inte tack vare höger- och vänstergrupperna som vi fick till det här fria marknaden, rörligheten. EU är Sverige är 0,7% av världsekonomin. Vi måste stå upp för att vi ska bli starkare när vi samarbetar. Och då är det tack vare fri rörlighet för varor, tjänster, människor, kapital och data. Nu väckte du massor med känslor redan. Ja, men det är bra. Då får vi till debatten. Jag ska bara slänga in de andra två också. För visionen då är fria rörligheten, marknaden. Verktygen är sen vad vi vill göra framåt. Här tänker jag prata om energi- och klimatsamarbetet. Och sen har vi viljan att faktiskt leverera hela vägen in. Mm. Det är de tre jag tar med mig som jag vill prata mer om. Nu kommer Charlie och sen har vi Jutta. Igår kväll så skrattade jag till när jag såg på Facebook att den liberala debattören Mattias Svensson, som ibland skriver på DNs ledarsida, oss väldigt närstående förstås, han hade fått Sverigedemokraterna som sitt första parti i Expressens valkompass. Jättekonstigt kanske en del tycker. Jag tyckte inte att det var så konstigt, för Mattias Svensson, han har stått i Stålmannen direkt och sagt att tullar är kryptonit, han vill ha färre regleringar, han vill ha lägre skatter. Vad går vi till val på? Vi vill ha ett fokus på den inre marknaden. Vi vill ha fler frihandelsavtal. Bilaterala frihandelsavtal som EU sluter med andra regioner i världen. Som det är med Singapore, som det är med Japan, Kanada, Peru, Colombia. Därför att det ger inte bara konventionella handelsfördelar, utan det tjänar även som en försäkring i händelse av ett globalt handelskrig, som tyvärr är en reell risk idag. I ett sånt arbete så vill vi också rikta särskilt fokus på att avskaffa icke-tariffära handelshinder, därför att WTO-samarbetet har redan tagit bort många av de tariffära handelshinder som vi har haft hittills. Vi vill ha en totalöversyn av EUs lagstiftning, den första i EUs historia, för att se vilka områden som faktiskt ska flytta tillbaka. Får ändå hålla lite korta inlägg, för annars så kommer vi liksom ingen vidare. Slutligen då, för att anknyta till Mattias Svensson, vi säger nej till EU-skatt. Vi är det enda parti i Sverige som tillhör en grupp som säger nej till EU-skatt. Ja, jo. Jag tänkte så här, jag vill inte vara arrogant, för att det är så självklart för mig med EU, så att jag inte bemöter den här exalterandet kring Brexit och de känslor som finns. Men jag ser EU lite grann som ett äktenskap, som att jag var på ett guldbröllop alldeles nyligen, väldigt nära för mig, det guldbröllopet. Och där pratade vi lite grann om faserna i äktenskapet, och det var flera som resonerade kring det. Och det är ju så här, att i en nyförälskelse de första åren, då finns ju enormt mycket passion. Och för de allra flesta så övergår ju det där i mera en annan typ av relation som är djup och varm, men som inte har den där hettan. Och det kanske är så för EU, att i den här passionen, när det var ja och nej i Sverige, och då fanns det många som ville ut och försvara sin partner, för det var så nyförälskat. Men nu så är det för många av oss en sån djup och innerlig relation med EU att vi har inte ens förstått. Behöver vi parterapi? Nej. Tvärtom. Jag skulle säga att för mig så är det så fullständigt naturligt att Sverige är en del av detta. Så att jag kan inte ens gå igång på tanken över att lämna EU. Och det har varit farligt, jag inser det. Därför att det finns några brexitörer och andra som är inne i någon sån där passionsfas.
Men för oss som ser det självklara och djupa med EU, så har inte vi liksom gått igång med passionens lust från de första åren. Vi ska prata mer om... Jag lovar att den hettan finns, men den är djupare idag. Och det är en annan typ av självklarhet i relationen till EU. Mm. Thomas? Mm. Alltså, Moderaterna har ju varit för Europasamarbetet sedan 1961. Alltså, vi var det partiet som räckte upp handen först, för vi tyckte att Sverige skulle vara en del av den europeiska gemenskapen, medan andra partier har satt både nja och nej. Jag tycker att det är väldigt bra ändå. Jag tycker det viktiga är att titta framåt. Och det är faktiskt fantastiskt att alla partier nu går till val på att vi ska vara kvar i europeiska samarbetet. Då kan vi ju släppa ja och nej. Liksom. Ja, vi borde egentligen that's my point. Frågorna. För första gången kan vi alltså få en valrörelse i Europaparlamentet som inte handlar om ja och nej, utan där vi faktiskt kan prata sakpolitik. Och vad vill vi som enskilda kandidater åstadkomma? Och då blir det ju ändå intressant att se hur man agerar. Det är klart att frihandelsfrågan är otroligt intressant att höra Sverigedemokraterna tala sig varm för frihandel. Det borde ju också synas med hur ni då röstar i Europaparlamentet. Ni tillhör ju tillsammans med de rödgröna partierna, Gytte undantaget ska jag säga, en bra frihandelsvän, men många av de rödgröna kandidaterna, är ju ni som sitter och röstar nej till frihandelsavtalen. Så är det ju. Och din partigrupp ska du inte stoltsera så mycket med när det kommer till frihandel. Men jag välkomnar den här liksom utvecklingen, att vi kan börja prata om riktiga samhällsproblem, vad vi vill göra åt dem, och inte bara om det här liksom relationen i ja och nej. Mm. Vill du ha en kort replik? Nej, absolut inte. Jag vill in på sakfrågan. Ja, Emma? Jag tror att anledningen att man tappar förtroende är ju också att EU börjar svälla över och göra mycket på väldigt många områden. Folk jag pratar med säger att men ni gör ju saker, det är digitaliseringsfrågor, det är arbetsmarknadsfrågor, social pelare. Och det här är typexempel när man kommer bort ifrån de fyra friheterna. För mig är verkligen de fyra friheterna grundläggande. Mm. Och de är ganska otacksamma att prata om. Men när Storbritannien nu försöker lämna, det var någon som drog likheten att det är ungefär som att plocka tillbaks ägget efter att ha gjort omeletten. Det är jättesvårt, för att vi är så integrerade och vi jobbar verkligen så starkt tillsammans. Och det är för att samarbetet fungerar. Bara en sån grej hur Storbritannien ska hantera och få in sina snittblommor blir liksom ett jätteproblem i hela det här. Det är ingen som har reflekterat över att snittblommor är en gemensam EU-fråga. Alltså för att det syns inte och vi märker inte av det i vardagen. Det är när det inte fungerar. Folk kommer och klankar ner på EU, man får höra vad som är fel, att det är byråkratiskt och så vidare. Men jag tänker att vi går in på nästa tema, för vi är och touchar på det redan. Nämligen vad som är de viktiga frågorna för väljarna. Vi ser att var femte väljare tycker att miljö, klimat och energi är de viktigaste frågorna inom EU, enligt den opinionsmätning som Novus gjorde åt Ekot och SVT. Den undersökningen samma visar också att 59% av väljarna känner att vi har inte tillräckligt med information för att kunna fatta det här beslutet om 46 dagar. Och då anser 4% av de här väljarna i den här undersökningen att frihandel är en viktig fråga. 0% anser att utbildning och forskning är en viktig fråga. 2% anser att fri rörlighet är en viktig fråga. Då blir jag lite så här, är det inte det här handlar om? Utbildning, forskning, frihandel. Hur tolkar ni dessa siffror? Jytte, du får börja. Men låt oss ta fasta på det goda. Det är väldigt, väldigt många som ser vilken relevans EU har när det gäller hållbarhetsfrågor, när det handlar om klimat. Vi är tillräckligt stora inom EU för att göra skillnad globalt. Det gäller ju många frågor såklart. Som världens största handelspartner, som den största handlande ekonomin i världen, så har vi enorm påverkan globalt, inte minst genom våra handelsavtal, men också i våra diplomatiska relationer och FN. Vi är också tillräckligt små, vassa, hemma för att ha lagstiftning som gör konkret skillnad och som gör vår inre marknad välfungerande. Och låt oss ta fasta på det. Den övertygelse som idag finns hos svenska folket av att det är EU som gör det här bäst. Sen är vi många som ser att det här leder till väldigt många andra områden där EU också behöver integreras. För att om vi ser i unionen extrema spänningar med grupper som går fram och säger EU är inte för mig. Protester mot en ambitiös klimatpolitik. Gula västarna är ett sådant exempel. Då får vi spänningar inom EU som också leder tillbaks till protektionism. Som leder tillbaks till att man inte tror på det vi gör gemensamt. Så EU har en uppgift där att också vara för ett socialt hållbart Europa. Där vi ser till att arbetsmarknaden fungerar för oss alla. Men för mig så handlar inre marknaden om mer än bara ett antal få regler. Och det jag skulle vilja säga till de som pratar om ett litet vassare EU. Det är vilka frågor är det som då blir oviktiga? Ofta
oftast, det är min tes och det är det jag har sett som Europaparlamentariker, så är det frågor som handlar om miljö, som handlar om skydd för människor på arbetsmarknaden, som handlar om konsumenträtt. Det är de frågorna som anses oviktiga när man vill ha ett litet och vasst EU. Därför så är jag väldigt emot den inriktningen. Mm. För mig handlar det snarare om uppdelningen av vad som är genuint gränsöverskridande problem. Och det, jag tycker svenska folket i grunden har rätt. Jag menar, klimatfrågan är ju självklar. Den andra frågan var kriminaliteten, terrorismen och den tredje var väl invandringen. Alltså genuint svåra problem där jag tror ju på mer europeiskt samarbete för att hantera de problemen. Kan det vara så att man tar, som vi var inne på, de andra lite för givet? Så kan man givetvis resonera, men ska man vara helt ärlig också, det är ju ytterst få partier i Sverige som jag upplever angriper den fria rörligheten för varor och tjänster och kapital. Däremot får jag väl erkänna att jag tycker att vi har ett problem när det kommer till den fria rörligheten och kriminaliteten, men jag ska inte tala mer om det nu, utan gå in då ändå på vad jag tycker då är, om vi ändå ska prata lite framtid och de frågor som jag upplever att du tycker att, så att säga, svenska folket inte riktigt ser. Och i någon mening skulle vi behöva lite mer av alarmism, för vi ser ju ändå nu ett Kina och USA som gasar på, och risken är ju att om inte Europa inser att vi mycket, mycket mer kraftfullt behöver öka upp våran tillväxt, våran konkurrenskraft, då kommer ju, liksom, om jag får spetsa till det lite, alltså, då kommer Europa om 20-30 år vara mer av ett museum som rika kineser besöker. Alltså, det är liksom vad detta handlar om. Alltså, vi måste inse att nu behöver ju Europa avreglera mer, fördjupa den inre marknaden, stå upp för frihandelsavtal i varje läge. Moderaterna är det mest frihandelsvänliga partiet i den här valrörelsen. Lät som du hade lite konkurrens där. Ja, så att säga, jag välkomnar om det skulle bli så. För jag tycker som svensk, alltså vi har ju, jag menar, ta det senaste frihandelsavtalet med Kanada. Alltså att Socialdemokraternas gruppledare Marita Ulvskog inte röstar för ett sådant avtal. Va? Att flera, ja. Hon röstade för det avtalet. Nej, det gjorde hon inte. Hon avstod. Ja, hon röstade inte emot. Ja. Ja, det är sant. Men till protokollet, Jytte Gutland röstar för, va? Ja, men alltså så här. Och jag tycker när det kommer till frihandelsavtal, det är ju alltid på det sättet att vi ska försöka se till så vi får så mycket av det vi vill, alltså utifrån europeiska intressen. Det är givet. Men på den yttersta dagen så menar jag, vi har inte råd att Europa ska sitta på höga hästar och inte se till så att det blir fler frihandelsavtal. För det kommer skada välståndet för oss, och det gör inte heller världen bättre. Nu har vi viftat. Emma har viftat, och jag skulle också vilja veta, jag kastar in en fråga här, annars hinner jag inte med den. Känner ni någon typ av allvarlig ton i ert arbete när det är så många som säger att de inte har tillräcklig information att rösta så här snart in på valet? Med den frågan så får Said ordet, och så får du liksom ta med den i ditt svar. Ja. Nej, men det är bra, bara för att... Nej, men jag tror också att vi behöver fokusera betydligt mer på tillväxtfrågor, men man ska också erkänna att det är de här gränsöverskridande utmaningarna som engagerar människor. Och Thomas pratar just om de miljö- och klimatfrågorna, migration, gränsöverskridande brottslighet med mera. Men jag tror de flesta inser att ifall vi ska adressera de här utmaningarna så behöver vi göra det på en europeisk nivå. Vi vet att svensk energikonsumtion exempelvis, över 90% är fossilfri, medan det nästan är det omvända i Europa. 73% är ju fossilberoende i Europa. Vi vet att det finns 1 000 miljarder subventioner till kolkraft. Det finns jättemånga saker vi behöver adressera, och det är ju på en europeisk nivå vi behöver lösa de här sakerna. Sen så är det klart att det är jättebekymmersamt att man inte ser var välståndet kommer ifrån. Men det är ju likadant i en valrörelse hemma i Sverige. Om man tittar hur valrörelsen tog sig i höstas, så är det inte så ofta att man pratar om fåmansbolagsbeskattningen eller liknande, utan det är oftast andra typer av frågor som diskuteras och syns på valaffischen. När det kommer till valdeltagande så är vi jättebekymrade, såklart. Det är stor diskrepans mellan det allmänna valet 87 och det Europaparlamentsvalet som är på 51, eller var 51. Mm. Men nu så säger prognosmakarna att det kommer ligga på 72-73. Och det är väl en god siffra förhoppningsvis. Och för våran del så tror vi att det är jätteviktigt att vi pratar om varför Europavalet är viktigt. Att vi visar på skillnaderna.
För precis som du sa tidigare, så varför folk inte röstar är för att de inte vet vad det är de ska ta ställning till. Och då är det viktigt att visa på alternativen mellan Sverigedemokraternas politik, mellan våran politik och vad vi vill med Europa. Det tror jag är jätteviktigt att vi tar debatten, men också att ni gör det och visar på vart ert välstånd kommer ifrån. Så jag tror att det är en ansträngning som vi behöver göra tillsammans. Och att vi har ett begränsat antal dagar för att göra det är såklart bekymmersamt. Får skruva upp den på dörren. Ja, men för rättelse, jag tror inte att Moderaterna är Sveriges mest frihandelsvänliga parti för att korrigera det. Gud, de slåss om den titeln här. Charlie. Nej, men apropå frihandel så är det ju vår konservativa grupp, den kristdemokratiska grupp som M och KD tillhör, ALDE som Liberalerna tillhör, som tillsammans har utgjort kärnan för frihandelsförespråkare i Europaparlamentet med hjälp av delar av socialdemokratin. Så har det sett ut och jag hoppas att den kraften växer i nästa Europaparlament. När Jytte beskriver sin kritik mot oss som vill ha ett smalare men vassare EU, så är det som om att den här maskinen går inte att reformera med mindre av att det blir katastrof. Det tror ju vi att det går att göra. Om vi tar strukturfonderna som vi vill avskaffa, så upptar ju de en tredjedel av EUs budget. Det är alltså fonder som inte har kunnat beläggas vara effektiva. I Sverige så satsar man bland annat på coacher för energi och klimat, kommunala energicoacher, Gender Smart Arena med Luleå tekniska universitet. Alltså andra slags projekt som den fria marknaden aldrig hade lagt pengar på. Då tror ju vi att det är bättre att de pengarna stannar hos privatpersoner och på marknaden, så att man utifrån marknadsmekanismer, marknadsbedömningar kan göra framtidens satsningar. Det tror vi är mycket bättre. Energifrågorna är verkligen dina, Emma. Temat för det här blocket var om väljarna får välja. Och då är ju faktiskt klimatfrågan det som hamnar överst på listan av vad väljarna ser är viktigt i det här valet. Och jag kan inte annat än att hålla med. 73% av Europas energi är fortfarande fossil. 73%. 30% av Sveriges energi är fortfarande fossil. Det är 1% av elen som är fossil, men vi har fortfarande oerhört mycket fossila bränslen. Vi har kommit långt i Sverige, men det behövs göras ännu mer på EU-nivå. Och här gäller det att jobba med energimarknadsfrågorna, med bioenergin, med utsläppshandeln. Vi måste reformera så vi verkligen får action i klimatpolitiken. Men här har vi fantastiska svenska företag. Del av dem sitter här. Här kommer ju teknikföretagen in. När jag är och träffar Hybrid i Luleå, Sunpine i Piteå och Absolico i Härnösand, som är de här teknikföretagen som har lösningarna, så blir jag dels positiv. Jag är teknikoptimist. Jag tror verkligen att vi har lösningar på den här frågan. Men här kommer ju första frågan vi pratade om. Handeln, frihandeln, de fyra friheterna och miljö hand i hand. Det är här ni kommer in. För utan frihandeln och friheterna, utan fri rörlighet för varor och tjänster, då sitter vi alla med sina tekniklösningar var och en för sig. Har vi forskning och innovation på EU-nivå, handlar vi med varandra, då kommer vi kunna lösa den här klimatfrågan. Jag tror verkligen det, och här kommer ni in i bilden. Ja. Nej, men först vill jag korrigera. Litet och vassare handlar om lagstiftning, de som drar på för det. Och det har också varit en sån under den här mandatperioden att EU-kommissionen talar om det utifrån att de populistiska partierna drar på med det. Och det handlar inte om budgetslöseri. Alla vet här att Socialdemokraterna driver på för minskad storlek både på de här fonderna och bland annat på jordbruksbudgeten. Det är en av våra stora frågor att minska på det. Men det här handlar om en populism att hela tiden säga mindre lagstiftning från EU. Kanske till och med dra till med en siffra, 25% mindre. Det man inte vill säga, det är vilken lagstiftning är det som ska bort. Jag är fullständigt överens om de fyra friheterna. Jag är oroad när Moderaterna talar med lite dubbla tungor här. Det är jätteviktigt att vi håller samman detta. Det är just det som bland annat Brexit handlar om. Och när det gäller synen på vilken framtid EU ska ha, så handlar det ju om att stå upp för ett modernt EU som är på framkant i digitalisering, i grön omställning. Och där har vi ju en unik chans att verkligen ta ledarskap i världen. Vi ser fler jobb i Europa om vi är ambitiösa än om vi inte är det i en omställning. Men då hänger också den sociala tryggheten med.
Sverige är ett modernt land, mycket därför att vi har byggt kompetensutveckling, därför att vi har satsat på utbildning för den arbetskraft som ska kunna ta jobben. Så det hänger ihop. Men det jag också skulle vilja säga att Moderaterna säger gång på gång saker som att vi skulle vara ett museum i EU och så vidare. Men det är oftast den konservativa gruppen som är museet. Det är ni som är dinosaurierna som ofta inte vill framåt. Ni ska få, när ni ska det handlar få, men vi gör så här, eftersom vi redan glider så glider vi över ännu mer till vår tredje, så vi tar oss mot Brexit och frihandelsfrågorna eftersom vi redan är där. Vi har redan hört, det är otroligt viktigt, vi är 10 miljoner i det här landet, vi har en hemmamarknad på 400 miljoner om vi räknar in Europa. Det här är naturligtvis för de som sitter här i publiken en stor fråga, och vi tar med oss det vi har sagt, och så är ordet Charles. Mm. Det är ju lite av ett ödesval på ett sätt, därför att det är ett vägval som Europa har framför sig, och jag beklagar väldigt mycket att EU-etablissemanget, de kristdemokrater och socialdemokrater som kontrollerar händelserna i Bryssel, inte såg Brexit som en varningssignal, utan det är fortfarande en svällande EU-byråkrati som står på agendan i Bryssel. Vi har en EU-budget. Vi fick som... vad är det du vill ta bort? Visst var det så? Ja, okej, jag ska svara. Socialpolitik. Det kom 24 nya lagförslag från kommissionen häromdagen. Häromveckan så beslutade Europaparlamentet att man ville kvotera 2 månader i föräldraförsäkringen. Vi har kulturpolitik, vi har jakt- och rovdjurspolitik, vi har exakt innehåll i svenska klassrum som borde vara en nationell fråga. Det finns en rad områden där vi borde titta på detta. Sen har vi också nationell vetorätt som är exempelvis utmanad av Thomas Tobés vänner i EPP inom utrikesområdet. Den borde vara kvar. Alltså på område efter område efter område så finns det saker som kan rullas tillbaka från Bryssel. Och kan de så ska de? Är det så du resonerar? Kan de så ska de? Är det så du resonerar? Kan de rullas tillbaka så ska de rullas tillbaka. Ja, om det inte finns ett väldigt tydligt europeiskt mervärde, vilket det ju gör inom handel och marknad, inre marknad bland annat. Men vi ska inte glömma att alternativet till federalism och en statsbildning, det är ju inte alltid inget samarbete, utan det finns ju också det mellanstatliga samarbetet inom exempelvis brottsbekämpning och utrikespolitik. Thomas. Mm. Jag tror att det är otroligt viktigt att inte bara Sverige funderar över vad som är våra prioriteringar, utan också för Europa. Och jag menar ju att nu är inte tid för att Europa och sitta och fundera på, om vi tar nu liksom den sociala pelaren och hela den liksom linjen. Det finns delar i det. Man ska inte liksom, det är inte så svartvitt. Det är klart att vi ska ha regelverk för utstationerade arbetstagare när man är i Sverige och så vidare. Men jag menar, de förslag som nu håller på att komma liksom som ett monster kring detta, det vill säga att nu kanske vi ska få en europeisk arbetslöshetsförsäkring, eller Europa ska besluta mer av kring föräldraförsäkringen. Medan Europa ska sitta och lägga sin tid på det, så springer alltså övriga världen mycket snabbare än oss. Och det är det här jag menar, att jag tycker det är så oerhört viktigt för Europa att snarare lägga mer kraft på hur vi kan utveckla den inre marknaden, få mer av frihandelsavtal, avreglera. För det är det som bygger välstånd. Alltså det är inte hur mycket vi får upp miniminivån i A-kassan i Ungern. Alltså det är inte det som är den stora framtidsfrågan. Det är inte en oviktig fråga för arbetstagare i Ungern. Men är det där liksom Europa ska lägga sitt fokus just nu? Jag tycker inte det. Och när det kommer till den fria rörligheten, jag är en vän av Europasamarbete, jag är en vän av fri rörlighet. Men det var aldrig tänkt att den fria rörligheten ska kunna användas så här lättvindigt som det kan göras av kriminella idag. Att vi har stöldligor som nu står för en majoritet av alla inbrott i Sverige. Och när vi dessutom lyckas lagföra dem bara för att de är EU-medborgare, ja, då kan vi inte tillämpa utvisning, vi kan inte neka dem inresa i Sverige igen. Jag menar att det är orimligt, jag har inga problem med att dra in den fria rörligheten för kriminella som missbrukar den. Jag tror att det är det bästa sättet faktiskt att också vinna stöd för fri rörlighet. Det är så klargörande. Det är verkligen klargörande hur oklara ni är. Å ena sidan vill ni ha gränser. Ni pratar om att det är besvärligt med vissa grupper som tar sig på den inre marknaden. Ni talar på ett nytt sätt, på ett mer protektionistiskt sätt.
Å andra sidan så talar du om att det är inte viktigt att höja lägsta standarden, alltså miniminivån inom Europa, för att löntagarna ska stå tryggt i våra medlemsländer. Och problemet med det är ju just att väldigt mycket av det vi ser inom, som skapar spänning inom unionen, det är när löntagare ställs emot varandra. Och det vi har kämpat för och som vi är stolta över den här mandatperioden, det är att sätta just gränser, golv, men ge ambitionsmöjligheter för länder som vill mer. Är det här den största skiljelinjen mellan partierna? Och det handlar om utstationeringsdirektivet, men det handlar också om föräldraförsäkringen. Och här har borgerligheten verkligen, verkligen gått in sig i en återvändsgränd. För på vilket sätt är det negativt för Sverige att pappor i Europa får möjligheten att vara hemma 2 månader med sina barn? På vilket sätt är det negativt när det är så tydligt en minimistandard där vi får vara mer Emma ambitiösa. Emma på listan och så en kort replik från Thomas bara på den. Absolut. Det var det nationell kompetens. Jag tycker att länderna ska få besluta om det själva. Men du har jag är rätta. Centerpartist. Jag tycker att beslut ska fattas så nära människor som möjligt, gärna hemma vid köksbordet. Och då är det enkelt för mig, Jytte. Sociala frågor, arbetsmarknadsfrågor, det fria internet, naturresurserna, skogen, energisystemet, hur man bygger sitt energisystem. Det är nationell kompetens. Moderaterna säger bygg kärnkraft. Det ska medlemsländerna besluta om själva. Beskattningsrätten. Liberalerna säger vi ska koldioxidskatt. Jag tycker inte vi ska ha beskattningsrätt på EU-nivå. För mig är det enkelt att prioritera bort vad EU ska göra och inte. Kollar man i ekodesigndirektivet om hur vi utformar produkter, som jag har jobbat ganska mycket med, där lägger man in lagstiftning för att, att vi ska bli mer energieffektiva. Det är jättebra. Men man lägger också in leveranstidskrav på reservdelar. Informationskrav som en otrolig regelbörda för våra företagare. Krav som inte behövs. För mig är det enkelt. Prioritera att göra det enklare för företag, plocka bort regelkrångel och fokusera på det som gör att vi får fri rörlighet, värna om de 4 friheterna, samarbeta aktivt klimatområdet, yttergränsen och migration. Och håll er till det. Nu har du studsat många värdeord här. Jag lovade en replik för Thomas där och sen så har vi Said och så har vi Charlie. Men det här handlar ju lite grann om att jag tycker att Socialdemokraterna, de verkar liksom ha det är hela tiden den här synen liksom att vi svenskar ska komma och berätta för alla andra länder om hur fantastiskt Sverige är och nu ska ni få det exakt så som vi har det. Och vi har väldigt mycket att vara stolta över Sverige. Men det man får alltså respektera är att det finns alltså andra länder som tänker annorlunda än oss. Alltså man tänker annorlunda kring hur arbetsmarknaden ska vara reglerad. Man tycker att vi är en liten udda fågel med arbetsmarknadens parter och hur vi reglerar löner och andra villkor. Vi är också en udda fågel när det kommer till frågor som föräldraförsäkring. I slutet på det där förslaget som Jytte Guteland lyfter upp, då var det att vi skulle stoppa in ett förslag som skulle förbjuda kvinnor att arbeta direkt efter man har fött barn. Alltså för oss är det här liksom en självklart rättighet för kvinnor att bestämma om själv. Varför vill vi inte lägga upp aborträtten att diskutera på den europeiska nivån? Jo, för att i både min partigrupp och i andra partigrupper så finns det andra länder, andra partier som resonerar helt annorlunda kring aborträtten. Alltså här måste ju också Sverige vara lite smart. Alltså vilka frågor tycker vi är genuint viktigt att lägga upp på europeisk nivå? Och sen tror inte jag. Jag tillhör inte de som tror att välstånd och utveckling, att den viktigaste frågan där är så att säga, omfördelning av bidrag, arbetslöshetsförsäkring. Jag tror det snarare handlar om att avreglera, skapa mer om marknad för att öka välståndet. Det är ju det som har byggt Europa konkurrenskraftigt. Nej, det finns ingen motsättning i det sistnämnda vill jag bara säga. Det är så vi har byggt Sverige faktiskt, att vi har en omställning, att man har möjlighet till omställning, att vi har försäkringar och så vidare. Så det finns ingen motsättning i det skulle jag vilja säga. När det kommer till vilka beslut som ska fattas på Europeiska unionen, vi och Centerpartiet, vi tillhör ju samma partigrupp, men vi tycker verkligen inte samma i den här frågan. Vi tror ju att det är viktigare, istället för att vara förnärmad eller inte modig att fatta beslut på europeisk nivå, så utgår vi liberaler från där vi tror att besluten är störst skillnad och nytta. Där ska de fattas. Om vi tror att vi kan komma åt klimat- och miljöutmaningen från Bryssel och Europeiska unionen, så är det där vi ska fatta de besluten. Det är därför vi säger att vi ska ha beslut på europeisk nivå om beskattningsrätt på miljöpolitiska området. Vi säger att det ska finnas en koldioxidskatt. Det är bra för alla företag som har lösningar som kan hjälpa till i omställningen. Att det kostar att förorena i Europa och i världen. Så vi är inte rädda för att fatta beslut på europeisk nivå ifall vi tror att det är där de gör störst nytta. Och många av de utmaningar vi har framför oss som då väljarna har pekat ut
är sådana områden som vi måste finna lösningar på europeisk nivå. Så vi fjärmar oss inte från att fatta beslut på europeisk nivå. Det är väl en skiljelinje mellan oss och Centerpartiet. Jag lovar att släppa in Charlie, jag vet att jag har blivit lite attackerad. Nej, men det förvånar mig att Jytte går på förslagen om att begränsa den fria rörligheten för kriminella. För att är det någonting som kommer att underminera det folkliga stödet för EU, så är det när rumänska rånligor, som vi kunde läsa om här om veckan, lever i lyx på hemmaplan och rånar äldre i Sverige. Och där vi inte kan utvisa dem, eller exempelvis införa individuella visumtvång som mitt parti förespråkar. Är det någonting som underminerar stödet för EU? Det är när vi har en läckande yttre gräns som gör att folk faktiskt vill ha gränskontroller inom Europa för att ha någon slags ordning på situationen. Det är någonting vi måste göra mycket för att ändra. Vi måste säkra den yttre gränsen, och vi kan inte som Jyttes grupp lägga in en massa försvårande reglementen som gör att gränskontrollerna i den yttre gränsen inte går att genomföra. Nej, men som polishustru och som väl medveten om vikten av att samarbeta polisiärt i EU, så tycker jag att det är väldigt, väldigt viktigt såklart att komma åt den organiserade brottslighet. Det jag vänder mig däremot, och även röstat för förstärkning av yttre gräns. Men däremot det jag vänder mig mot, det är Moderaternas nya sätt att tala kring den inre marknaden och de fyra friheterna. Och det är där jag vill ha besked. Men det som jag verkligen tycker är märkligt, det är när man inte ser att vi har en inre marknad som har behov av att ha miniminivåer, skydd, som gör att vi faktiskt kan effektivt arbeta på denna inre marknad. Det är bra för företagen också. Det är definitivt bra för företag att slippa den protektionistiska våg vi ser i EU. Och det är det Moderaterna bygger in när man vill ha mer business as usual och tala på exakt samma sätt som man har gjort i årtionden bakåt. Vi behöver bygga upp en bättre, mer fungerande arbetsmarknad för att vi ska kunna ha en bättre konkurrens på den inre marknaden. Kort replik på det, sen ska ni få snabbfrågor. Mm. Jag tycker vi nästan har haft den, men jag kan säga en gång till då. Nej, det går på snabb från nej, men alltså så här, jag tycker liksom så här, för det jag upplever liksom från den breda vänstern i Europa, så är det ungefär som att nu är liksom Europa är liksom klar. Fast den breda vänstern är väl inte heller överens i Europa? Alltså, men den breda vänstern tycker ändå så här. De tycker sak skulle jag säga, de tycker att mycket av liksom den inre marknaden är klart. Vi har mycket frihandelsavtal. Alltså, jag tycker inte att man är tillräckligt oroad över liksom utvecklingen i världen, med ett Kina som i grunden utmanar hela marknadsekonomin, med ett USA som tuffar på. Vi är just nu, är det 5 EU-länder är vi väl i G8 just nu. Fram 2050 så kommer det vara 1 EU-land kvar, det kommer vara Tyskland. Det här är ju en enorm förändring, och då menar jag att då måste ju Europa steppa upp. Och då lär man fundera på, vad är det nu vi ska lägga fokus på? Är det att få fram gemensamma arbetslöshetsförsäkringar på europeisk nivå? Eller är det snarare att vi ska få igång vår egen marknad, mer av handel, avreglering, entreprenörskap, företagande? Upp med flaggorna, mina vänner. Ni har en grön, en röd. Ni är redo. Vi kanske ska säga att grön betyder ja och röd betyder nej. Bara så här för tydlighetens skull, så vi inte viftar. Så blir det allihopa. Sveriges välstånd hänger tätt samman med vår internationella konkurrenskraft. Vad sa du? Sveriges välstånd hänger tätt samman med vår grön. Det var grön. Skönt. Jag ska säga, du kan ta upp den gröna flaggan. Det är viktigt för Sveriges konkurrenskraft att vi har svenska ledamöter i industriutskottet. Tack. Jag kommer sitta i industriutskottet. Du svarar innan. Jag kommer sitta i miljö. Ja, men jag tror. EU behöver fler frihandelsavtal. EU behöver fler frihandelsavtal med USA. Eller behöver frihandelsavtal med USA. Jag vill se ett mer stängt EU. Det var en trick question. Ja, det var lite massa gröna i rad. Det är 2 flaggor där. Jag vet inte, det är en egen regel. Ja, jag är för kompetensinvandring, men jag är skeptisk till asylinvandring. Förstår. Jag vill se ett mer öppet EU. Vad betyder öppet? Ja, jo, det men kan det man vill jag. Jag vill ha ett tryggt EU så att vi slipper 5 timmar på flygplatsen innan. Mm. EU behöver en gemensam arbetsrättslagstiftning. Ja, delar, men det är delar. Det är roligt när ni har 2. Säg, varför 2?
Det finns ju vissa områden som man behöver titta på, men andra inte. Mm. Partsmodellen ska ju såklart fortsätta vara. Det handlar om golv som bygger. EU behöver ta större ansvar i välfärdsfrågor. Ja, delar. Jag kommer rösta för att EU ska få färre befogenheter. Färre? Nej. Jag kommer rösta för en EU-skatt. Ja. En. En. Vilken skatt ska vi ha? Så jag tycker vi skulle behöva en och annan miljöskatt på internationell nivå. Mm. EU ska få större budget. Nej. Det är lite så här både och här. Allt är relativt, det beror på vad det går till. Vi sänker jordbrukssubventionerna men investerar i forskning och utbildning. Mm. EU ska vara världens mest handelsvänliga ekonomi. Ja, det är vi. Jag kommer driva frihandelsfrågorna i valrörelsen. En av dem. Ja. Bra, härligt. Då fick ni lite uppvärmning och vifta med armarna. Nu ska vi gå in på vårt sista område och då har vi exakt 3 minuter här kvar. Vad det går fort. Då vill jag att ni blickar framåt. Nu tänker vi oss att den här valrörelsen är över. Ni har förhoppningsvis kommit dit ni ville komma och ni har suttit i parlamentet i 5 år. Vad har vi för Europa då? Vart står vi? Vad har hänt med Europa under den här tiden? Vi har inte så många minuter. Vi börjar här borta hos Charlie och så går vi hela vägen. Jag tror att... Eller jag hoppas att det blir ett väldigt reformerat EU som fokuserar på kärnan i EU-samarbetet. Jag tror att det på pappret kan vara hyfsat likadant. Men om allt annat är lika så riskerar vi faktiskt att få en utveckling där våra vardagliga friheter begränsas ännu mer. Alltså i Europaparlamentet har man byggt skalskydd för 100-tals miljoner. Skillnad mot representanthuset i USA där vanliga medborgare kan gå rätt in. Fler som skjutsar sina barn till skolan, färre flickor som vågar gå ut själva. Det blir som när jag står i Irak på flygplatsen 5 timmar innan avgång och behöver gå igenom säkerhetskontroller. Alltså får vi inte ordning på den biten så kommer vi se en normalisering av Europa gentemot resten av världen som är ytterst negativ. Men jag hoppas att frihandelsvänliga krafter kan sluta fler avtal därför att det ligger i vårt egna intresse att göra så och inte avvakta nästa steg från USA utan att vara proaktiva. Mm. Vad är den viktigaste frågan du har jobbat med under de här 5 åren? Det är något helt annat. Jag jobbar mycket i utrikesutskottet och jag har arbetat mot islamisk extremism. Jag har varit i Syrien, Libanon, Irak, sett islamiska statens härningar med egna ögon och skrev utkastet till den resolution som erkände islamiska statens folkmord på jesider och kristna. För mig personligen i mitt hjärta så är det absolut viktigaste jag har gjort. Mm. Thomas, 5 år framåt? Då har vi ett Europa som har förlåtit britterna för att de försökte lämna. Men det kommer inte bli, tror du? Vem vet? Det kan vi få drömma lite ett tag till i alla fall. Fram till oktober eller något, vem vet? Jag tror att vi har fått ett Europa som äntligen har fått mer av en gemensam invandringspolitik som är både mer kontrollerad och förutsägbar och rättvis ur alla aspekter. Vi har börjat hantera väldigt mycket mer av kriminaliteten också på europeisk nivå. Slå sönder de 5000 internationella nätverk som finns. Vi har fått fart på klimatpolitiken med mer av utsläppshandel, klimatbestånd. Men vi har också fått en förnyad diskussion om kärnkraft. Att vi inser att vi kommer att behöva både förnybart och kärnkraft för att kunna rädda klimatet. Och sen har vi slutit frihandelsavtal flera. Australien, Nya Zeeland. Ett med USA kring industrivaror och vi upplever en stor optimism i Europa igen. Mm. Vad har varit den viktigaste frågan för dig under de här 5 åren? Om 5 år? Jag tror nog att det kommer nog att handla om något av frihandelsavtalen skulle jag gissa. Mm. Emma? Vi har inte längre 73% fossil energi i Europa. Jag brukar visa en bild på en gata i New York där alla kör häst och vagn. En person har investerat i en bil. Exakt samma gata, 13 år senare, så har alla bil och det finns bara en häst och vagn kvar. Den utvecklingen gick så oerhört fort och det vet ni som sitter här inne. Det här var 13 år, nu har det bara gått 5 år. Men det som är att vi i Europa då har påbörjat den här omställningen. Vi tillverkar fossilfritt stål. Det första testet kommer från Hybrid. Vi har
Cementa som har lyckats installera sina CCS-anläggningar. Vi har det gröna bränslet, vi har handelssystemet med utsläppsrätter som har inkluderat både sjöfarten och flyget, så vi ser omställning mot nya gröna bränslen. Och svensk teknikindustri är i framkant. Vi är med och leder här i hela Europa. Vi har också en gemensam elmarknad som jobbar mer med fossilfri energiproduktion i hela Europa. Vi börjar koppla ihop elmarknaderna mycket mer, bygger fler överföringskablar så faktiskt kan använda förnybar energi mer effektivt. Mm. Vilket utskott har du själv suttit i? Jag har suttit i energi- och industriutskottet och verkligen jobbat för en effektiv energipolitik i Europa. Mm. Said, dina närmsta 5 år, ja, blickar precis. Vi tillbaka på. Ja. Nej, men vi tror på ett förändrat Europa. Socialdemokraterna, EPP-gruppens dominans efter det här valet hoppas vi då vara över den eran, och att ALDE-gruppen har betydligt större inflytande på Europa, och det innebär per se att vi får ett mycket mer handlingskraftigt Europa. Jag hoppas att vi fortsätter stå upp för ett tolerant, humant, ett öppet Europa där vi inte har partier som Fidesz, EPP-gruppens kompisar, i Europa, för det är första gången vi har ett europeiskt land som inte anses vara fritt, och jag hoppas att vi inte står där om 5 år. Jag hoppas att vi också kommer stå som en av de stora spelarna i den globala ekonomin. Man pratar mycket om Kina och USA, och jag hoppas att det snarare kommer vara EU som kommer ha en dominerande roll i världen för vad som är en liberal demokrati. Och att vi således också kommer ifrån den här skepticismen som finns kring frihandel, globalisering. Och jag tror sedan också att vi har kommit betydligt längre i klimatutmaningen och att det finns hopp för att lösa det. Vad är du mest stolt över att du åstadkom under de här 5 åren? En koldioxidskatt på europeisk nivå. Tackar. Jytte, varsågod. Ja, jag hoppas ju för Europaparlamentets räkning att vi har ett gott samarbete med de progressiva grupperna som vi också har haft under den här mandatperioden. Det var en liten rättning. Vi har ofta samarbetat just med ALDE och även de gröna. Men det jag vill se, det är ett Europa som har tagit stark ställning mot den protektionistiska och högerextrema våg vi ser just nu. Som har stått stark för demokratin, för världen som handlar om öppenhet, mänskliga rättigheter, frihandel. Men också en positiv syn på teknikutveckling. Både en grön sådan, digital sådan som har givit fler jobb till unionen. Både i Sverige men också i övriga EU så har den förändringen skett i en god takt och inneburit en omställning på arbetsmarknaden. Men det har också varit en tid när medlemsländerna har satsat på forskning, utveckling och sett till att också de som ska ta jobben står rustade att klara det. Och själv har jag jobbat intensivt för att EU ska respektera Parisavtalet. Det är det jag har jobbat med den här mandatperioden i min roll som Sveriges enda ordinarie ledamot i miljöutskottet. Och det har också fortsatt med i min nya roll i miljöutskottet, där framförallt att förhandla klimat- och energilagstiftning har varit det jag har jobbat med. Och då har vi fått ner utsläppen och sett till att EU gör det vi ska. Vi kommer ner till 55% till 2030, precis som forskarna vill. Och det har också inneburit en god strukturomvandling för fler jobb i Europa. Mm. Får jag skicka med ett önskemål om de närmsta 46 dagarna? Mm. Ja. Mm. Ut och brinn. Ut och jobba för diskussionen kring EU-valet. För fler väljare behöver förstå vad det här handlar om. Och fler behöver få mer information. Så ut och prata med folk. Nu ska Jenny få ta sista ordet och bara säga någon liten kort sak. Kanske tacka panelen om inte annat. Kan vi ju göra en sån här dag. Ja, tusen tack för att ni tog er tid för att komma hit. Det här är jätteviktiga frågor som jag inledde med att säga för våra drygt 4 000 företag naturligtvis, men för Sverige och för Europa. Tusen tack och lycka till i er fortsatta kampanj. Mm. Tack snälla för idag. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack. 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 Tack.